Jo, jag skulle vilja ha en kamera. Aha, finns lins? Va? Jo, jag undrar om det finns lins. Nej, det tror jag inte. Vi ska alltså ha en kamera med lins. Ja, det hade jag ju tänkt. Ja, de är ju väldigt, väldigt dyra, de kamerorna. Jaså? Som har lins. Jaha. Ja, de kostar faktiskt flera hundra kronor, de kamerorna. Som har lins. Men ni ska ha en sån i alla fall. Jag förstår inte, det finns väl inga kameror utan lins? Det finns massor med kameror utan lins. Ja, men det går väl inte att ta kort då? Åh, ni ska ta kort. Ja, det hade jag ju tänkt. Ja, det blir ju en annan sak förstås. Ja, då måste ni ju faktiskt ha lins. Och film måste ni också ha. För det har ni väl inte, va? Nej, det har jag inte. Ja, då har vi här en väldigt bra filmkamera med löstagbart subjektiv. Subjektiv? Ja, ni vet det här med alla linsrarna här framme. Ursäkta mig, men jag har inte chefen här. Vet jag inte. Hur ser han ut? Jag menar er chef naturligtvis. Aha. Jo, han är väl här någonstans. Chefen! Chefen! Ja, vad var det för någonting? Hade varit den här här. Ursäkta mig. Men jag skulle vilja ha en kamera. Ja, finns lins.